Hej, här är nyheterna. Ingenting har hänt, allting har hänt. Två dog. Det har hänt också. Sen hände det här och det här och det här. Det där var inte så viktigt. Mer analys på det senare. Vi kör värdet direkt. Vad ser du? Hur ser det ut hos dig, Tor? Hur ser det ut med värdet? Du har varit värdet. Ja, som vi ser här på väderleken så byggs det upp ett kraftigt lågtryck som driver söderut under onsdagen över mig, över mitt obefintliga liv. Och samtidigt så präglas ju hela situationen av hårda byar, av antagonism och apati. Och allt kommer antagligen stanna kvar i det här området runt mig de kommande 7 åren ungefär. Och i Berlin så... Man kan se ut väldigt, väldigt starka byar av någon form av självförnekelse och kanske självförakt också. Det är svårt att avgöra för att prognosen är än så länge osäker. Med mig i studion för att prata och mer ingående om det politiska läget har jag Tord Westman, expertologist. Inte bara värd, du gör inte bara värd. Prata. Ja, det politiska läget är fortfarande spänt för alla inblandade parter. Det kosmografiska meditationer och smärtan som växer inom mig först termen inifrån. Och ingen vapenbärande part är än så länge redo att ingå fredsförhandlingar. Och jag känner väl att typ, det här, jag vaknade i morse och det kändes som att man stod på mitt bröst. Jag bara kunde inte andas. Jag kände att jag på typ kräkas åt min egen huvud. Då avslutar vi med en lite glad nyhet. Nämligen så att vi har en björn. En björn siktade sin skog. Som den dansar, antar jag. Ja. Ja, skitsamma.